Hej på er! Idag ska jag visa er hur man bakar tiramisu. Tiramisu, det är en klassisk italiensk dessert och efterrätt som har en riktigt god smak av vanilj och kaffe. Och det här är en superenkel efterrätt som man inte behöver en ugn för att göra. Och som dessutom passar sig perfekt att göra kvällen innan eftersom att den ändå behöver stå och gotta sig i kylen så länge som möjligt både för konsistensen och smakens skull. Och det du behöver för att göra tiramisu är ägg, ganska många, strösocker, vanilj, antingen vaniljpasta, vaniljpulver. Vaniljsocker går också bra, men det ger inte riktigt samma vaniljsmak. Kaffe, riktigt starkt kaffe som du har bryggt och låtit svalna. Espressokaffe går också bra. Mascarpone och savoyardikex. Savoyardikex är kex som finns i de flesta välsorterade mataffärer. De kallas också tiramisukex. Och de finns också både online och i så här riktigt välsorterade affärer glutenfri. Så att man kan enkelt göra glutenfri tiramisu. Jag har inte gett mig på att baka de här kexen själv, även om det såklart går. Jag tänker om en liksom efterrätt är enkel att göra så kan man väl lika gärna låta den vara så enkel som den är. Och sen också lite kakao som vi ska ha på slutet för att pudra över hela tiramisun. Och det jag börjar med, det är att blanda ihop mascarpone med äggula och vanilj. Vi ska använda äggvitan till fyllningen också. Men när man gör tiramisu så blandar man äggulan med mascarponekrämen. Och sen gör man en maräng med äggvitan och strösockret. Och så vänder man ihop de två smetarna. Och genom att vispa upp en maräng så här så får man en riktigt luftig och härligt krämig smet till fyllningen. Så 8 äggulor till fyllningen men 4 äggvitor. Och de äggvitor som blir över, de behöver du inte kasta. Det är bara att ha dem i en lufttät burk i kylskåpet, så är det bara att använda när du vill använda till exempel maräng eller budapeststubbe eller egentligen vad som helst. Ner med mascarponekrämen. Mascarponen. Det vi gör heter mascarponekräm. Och sen vanilj. Det som är bra med just vaniljpasta jämfört med till exempel vaniljpulver, det är att du egentligen kan ha i hur mycket som helst utan att den blir liksom grå av alla vaniljfrön. Vaniljpastan gör så att fyllningen håller sig vit även fast man har ganska mycket i. Det är lite lurigt med just mascarpone, för jämfört med färskost så kan man till exempel vispa i en färskost eller blanda ganska hårt och den ändå håller sig tjock och fast. Det gör inte mascarpone. Rör man för mycket så blir det väldigt löst och sörjigt, och vi vill ha en fluffig och fast fyllning till våran tiramisu. Så det man gör är att man blandar med en ballongvisp och så blandar du försiktigt. Inga så här stora eller hårda tag, men ändå så pass mycket så att du kan röra ihop det här till en jämn smet. Och när det väl har gått ihop, då rör du inte något mer i den. Ganska trögt i början. Det gäller att slå hål på äggulorna. Men snart så kommer det här gå ihop riktigt härligt. Sådär, nu har vi en jämn och fin och krämig mascarponesmet med äggula och vanilj. Och den får stå åt sidan, men vi ska ta bort ballongvispen för den ska vi inte använda någon mer nu. Vi kommer bara använda elvispen till att vispa upp den här marängen, men sen vill man inte vispa för hårt. För som sagt, mascarpone blir lätt väldigt lös och vi vill ha en fluffig och stabil tiramisu. Nu har jag sparat precis så många äggvitor som jag behöver till själva fyllningen. Resten står i kylskåpet i en lufttät burk, redo att användas när helst jag behöver. Det här ska jag bara hälla upp nu i en bunke. Viktigt att bunken är gjord av metall eller glas. Plastbunkar har en tendens att samla på sig fett och andra orenheter som gör att marängen inte går att vispa upp. Även om man diskar det noga både i diskmaskin och för hand. Så för maräng gäller alltid en glas eller metallbunke. Och nu ska jag vispa det här till fasta toppar innan jag går in med strösockret. Lite i taget under fortsatt vispning.
Sådär, nu är den blank, fin och fast. Och det som återstår nu, det är bara att vända ner marängen i mascarponesmeten tills det blir en jämn smet, och sen är det dags att montera ihop den här tiramisun med kex, kaffe och kräm. Så man bara skrapar ner marängen så här i den andra bunken. Så det är viktigt att man har rymliga bunkar när man gör tiramisu, så att det finns utrymme för att vända och blanda och hela det köret. Och så försiktiga rörelser. Dels för att vi inte vill bli av med någon luft i den maräng vi har vispat upp. Men också för att inte göra mascarponesmeten lös. För själva monteringen så behöver man en rektangulär form. Den behöver inte vara ugnsfast. Det kan vara en glasform. Vilken form som helst egentligen. Och innan man börjar själva monteringen så brukar jag säga att det är bra om man typ planerar lite hur man ska lägga kexen innan. För de här kexen kan vara lite trixiga. Man önskar att det bara fanns en form som var gjord för just tiramisu, som är liksom perfekt måttad för att kexen ska få plats jämnt och fint. Men ofta brukar det vara så att man behöver pussla ihop kexen på ett eller annat sätt för att täcka hela botten. För du vill täcka hela botten med kex så att du får liksom stabila och fina bitar. Så jag brukar börja lägga så många hela kex jag bara kan i botten på formen. Nu blöter jag dem inte eller någonting. Jag bara ser till så att jag vet hur jag ska lägga kexen sen när de är blöta i kaffe. För det är så här att så fort man blöter kexen i kaffe så börjar de mjukna upp. Och då är det svårare att flytta på dem och så. Men så fort de är mjuka så är det också enklare att liksom trycka ihop dem. De blir lite mer flexibla. Så även om det nu helt och hållet inte får plats med alla de här kexen på rad, så kommer det göra det sen när de blir blöta. Så jag bestämmer att det är så här nu. Sådär någonting. Nu tar jag bort de här kexen ur formen och varvar kaffedoppade kex med mascarponefyllning för att sätta ihop den här härliga tiramisun. I en klassisk tiramisu är det oftast alkohol. Jag konsumerar inte alkohol och gör därför min tiramisu helt utan alkohol. Bara kaffe och vanilj som smaksättning. Och det blir faktiskt supergott. Och när man doppar kexen i kaffe så doppar man den sockrade sidan ner i kaffet. Det finns en slät och en sockrad yta. I några sekunder bara, för att de suger åt sig vätska ganska snabbt. 1, 2, 3, 4 brukar jag räkna till. Ta bort överflödigt kaffe. Och bara placera dem i formen så som jag har planerat. Har du provat tiramisu innan så får du jättegärna berätta i kommentarsfältet vad du tycker om den här efterrätten. Nu ska jag visa er vad jag menar med att kexen blir flexibla så fort de blöts ner. Så jag doppar det här kexet i kaffet. Och så bara trycker jag ihop. Ser ni att det ändå blir liksom en platt rad? Det blev det inte innan jag hade doppat dem i kex. Men det är för att de mjuknar upp när de blir doppade i kaffe. Och nu bara fortsätter jag tills jag har täckt hela ytan med kex. Sådär. Nu tar jag ungefär hälften av fyllningen. Och sen så brukar jag ta hjälp av en palett, men en sked går minst lika bra. Och nu går jag på med ett lager kex till. Precis enligt samma planering som på det understa lagret. Så där, nu är det sista kexet på plats. Och det jag brukar göra med den mascarponekräm som är kvar är att jag breder ett tunt lager på kexen och sen spritsar jag ut resten. För att jag tycker att det blir väldigt fint. Men har du varken lust, tid, ork eller ens en sprits och en till, då är det bara att strunta i det och bre på all mascarpone på kexen. För det är det klassiska utseendet på en tiramisu. En helt slät yta.
Tyllen som jag kommer att spritsa med idag heter Gem 3ES. Jag visar också upp den i min spritsvideo där jag visar upp alla mina favorittyllar som visserligen spelades in för 2 år sedan, så jag har lite annorlunda tyllsmak nu, men det är vissa godingar som jag inte släpper taget om. Bland annat den här. Ni som följer mig på min Instagram, gör det by the way om du inte gör det, för ännu fler recept och sånt. Men ni vet att jag använder den här tyllen väldigt flitigt. Så nu är det bara ner med resten av mascarponefyllningen i spritspåsen. Och är det så att du fick en lös mascarponesmet, bemöda dig inte ens med att spritsa. Då är det bättre att bara bre ut den i formen på kexen. För den kommer att sätta sig oavsett sen. Sådär, nu är formen fylld med både kex och härlig tiramisufyllning. Och den här formen ska få stå i kylskåpet och gotta sig i minst en timme, men helst så länge som möjligt. Ju längre den här tiramisun får stå i kylskåpet och gotta sig, desto bättre blir både smaken och konsistensen. Som sagt, en perfekt efterrätt att förbereda om du ska få gäster dagen efter, för att helt enkelt kunna fokusera på annat den dagen som gästerna ska komma. Så är den här liksom färdig och redo att bara serveras när det är dags. Så om några timmar, för er bara någon sekund, så visar jag er hur jag dekorerar med kakao och hur man helt enkelt får ut den här härliga tiramisun ur formen och såklart lite provsmakning. Så där, nu är det några timmar senare, faktiskt dagen efter. För jag tänkte att det är lika bra att tiramisun får stå i kylskåpet och gotta sig riktigt länge, så att ni kan få se hur den ultimata tiramisun ser ut på insidan. Och det som återstår nu, det är faktiskt bara att täcka hela ovansidan generöst med kakao. Och det här är någonting som du verkligen vill vänta med tills precis när du ska servera. För att tiramisun är snygg ett tag, men får den stå med kakaon för länge så kommer fukten från mascarponekrämen att avge sig på kakaon och finishen blir inte lika fin. Och är det så att du bara vill servera en eller två bitar, då skär du upp dem först och sen dekorera bara de bitarna med kakao. Så kan du vänta med att dekorera resten tills du ska servera det. Men nu bara tar man en sil så här med kakao och dekorerar hela ovansidan. Sådär! Och nu ska jag visa er det som kanske är svårast med hela grejen med att baka tiramisu. Och det är, hur får man ut en bit snyggt ur formen utan att liksom kvadda resten av kakan? Jag kommer att servera en bit på den här tallriken så att jag vet ungefär hur stor bit jag vill ha. Och det jag brukar börja med är att gå in med en kniv. Ska vi ta typ en sån här stor bit kanske? Och så skär jag först en gång. Ta bort kniven och torkar av den innan jag går in och gör någonting mer. Så där, och så går jag in med nästa knivdrag. Jag blir lite skakig på handen när jag gör det här. Tvätta av kniven eller torka av den med våtservett, men jag tycker det är lättast att bara skölja av den. Och sen är det också viktigt att dra kniven längs med formens kant så att man får loss sin bit snyggt utan att någonting klibbar fast i formen. Så bara dra några gånger så där. Tvätta av kniven. Jag vet, det här är så repetitivt. Men det är så här man gör för att få snygga bitar. Och nu det sista och mest avgörande knivdraget. Och ni ser hur skakigt jag är på handen. Men den första biten är alltid svårast att få ut. För där har man inte så mycket utrymme att jobba med. Däremot resten av bitarna är inga problem. Okej. Ni får ha full förståelse för om det blir lite sörjigt. Tårtspade nu. Försöker bara få in den under. Hur sjutton ska jag göra det här? Jag har lyckats några gånger. Några väldigt tursamma gånger har jag lyckats. Nu måste jag skölja av den här också. Här, nu. Nu snackar vi. Nej men tjena. Okej, den blev inte perfekt. Men sådär ändå. Hörrni, här har ni den. En
bit tiramisu, en ljuvlig efterrätt som jag verkligen tycker att ni ska prova att göra hemma i era egna kök. Även om biten inte blev helt perfekt så är ju smaken fortfarande ljuvlig. Och receptet, det hittar ni en länk till nere i beskrivningen under videon. Och glöm inte att gilla och kommentera, för då blir jag jätteglad. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra, nu ska jag äta tiramisu.